Fredagsinslaget av Pio och Kurt igång. Kör alltså i Röstensvans för dagen. Valda i sin tvång efter Röstensvans. Det är både för Varberg och Felix och Hammarberg.
Skulle det vara så att
lag hamnar på samma poäng efter den sista spelade matchen. Avgör målskillnad för mest gjorda mål och därefter inbördes möte. Elias Kranz, 7-5.
Well, two hours in a row.
nummer tre. Mäkila. Jetro. Nästa match alltså.